Hallå, välkommen tillbaka till överlevnad i snön. Fast just nu är vi bara nere i en grotta och slåss mot Enderman. Ja, vi får ju... Du fick en pärla, va? Jag har en! Det var två stycken Enderman här nere. Vi vet inte vart vi kommer upp, men vi har 10 stycken obsidian på oss här. Vi ska hem och göra en portal. Allt det här att gå in i Nedder, så här tråkigt mörkt så blir det. Ja, här var det slut. Ska vi typ bara gräva oss upp någonstans eller? Här ja, jag tror vi får. Vad är det för bioba? Det är Snowy Taiga, okej. Okay. Ja, okej. Okay, ja, vad bra att det var Snowy Taiga. Då är vi inte under något berg och inte under någon sjö och så vidare. Det är bara Snowy Taiga överallt. Det är det faktiskt, för att det är en specialvärld. Ja. Så här kan vi ta oss upp då. Vart är vi nu? Vi är på 58. Det var ju fan bra. Då är vi strax upp vid ytan då. 58? Vad hittar du för väg? Jag hittade en liten trappa upp faktiskt. Jaha! Okej, okay. Jag gjorde ju en hemmagjord här. Ja, okej. Okay. Ja, jag hoppar upp här för att se vart vi hamnar då. Ja, gör det. Vi var väldigt nära hemma såg jag. Sen ska vi minus 30. Ja, det är vi fan skitnära. Och sen 0 då. Ja. Typisch. Typisch, ja. Men du behöver ju inte göra en trappa, då kan jag bara gräva mig rakt upp. Ja, exakt. Åh nej, det är mörkt här! Fast då kanske vi kan hitta vänskapskretsar. Vänskapsdelar? Ja, precis. Vänskapskroppsdelar. Nu är det en häxa här jämte mig, hör jag, som står och garvar. Om vi menar med vänskapskroppsdelar så är det faktiskt skelett. För att de har delar som vi ska mata våra vänner med. Här har vi vän. Jag ska fånga en vän nu. Det är du vänner? Ja, jag fick den! Yes, nu skiter Press vi det! Friends forever! Då drar vi hem till gården. Kan vi göra vänbebisar? För fan, det gör vi! Vi gör vänbebisar. Det måste vi kunna göra. Fluffiga vänbebisar. Jag har noll ben. Jag har 4. Jaha! Damn! Kom du lilla vänner, nu går vi hem. Är min vän kvar här då är frågan. Det måste du sitta där hemma, ja. Så jag är på väg hem nu. Ska vi se, går jag yes. rätt? Går jag rätt? Ja. Oj, jävlar! Jaha, det var ett får som åt! Och så jävla högt ljud nu. Var du lite rätt? Ja, jag sket på mig som att du... Som att du vore något får... Min vän! Lever du, min vän? Där är du. Bra. Okej, då går vi. Du får mata den med rått kött. Ja, inte stekt kött. Nej, jag tror... Nej. Okej, då har jag inget. Det har inte jag heller. Men nu är vi hemma! Titta här! Hör du som åt. Ja. Här! Kan du komma hit? Jag hade lite rått kött. Där. Nej, men han mår bra tror jag. Jag tror inte han satt vid smällen alls faktiskt. Oj, nu vart han... Vart han din vän nu? Nej. De vart vänner med varandra. Oh, nu kör vi! Ja, det blev den liten... Där. Nej! Du får säga åt din vän. Nej, jag slog honom på käften. Fan också. Vilken. Sitt. Nej, nu äter vännerna upp varandra. Sitt! Nej! Kaos! Sätt den ner. Nej! Min vän! Nej! Hur fan vad dumt det blev! Lasse, det är min Lasse! En snöboll gjorde så mycket! Dumt att det är Lasse! Just det, jag gjorde ju såna, ja. Jag skulle ju bara skämta lite. Ja, han tyckte inte om skämtet, det kan jag tala om. Skithund. Då ska du få mina ben här så går vi och hämtar en ny vän. Får jag en ny vän? Ja. Oh, det där var otippat. Fan vad dumt det blev. Jag tar en liten snabb truddelutt här. Tänkte jag säga. Ska du sova eller vadå? När jag skulle springa iväg en sväng. För jag har för mig att jag har sett såna där rackare här borta. Okej. Okay. Det lät som att jag menar något annat. Ja. Ska vi se här då. Lägger jag bara diamanter och skit här då. Just det, jag gör en liten portal. Jag ska göra den lite längre bort så att vi inte blir störda. Att du slipper lyssna på den. Ja, det är väldigt otäckt ljud. Här hittar jag sockerrör. Oj!
Det var en rätt stor sjö här. Ja, vad bra. Ja, 4 hög till och med. Det är ju en superspecialare. Oh. De är ovanliga. Men vänner. Ja, men de finns lite överallt, de där fluffiga sakerna. Ja. Det går så fort att springhoppa här på isen. Lasse. Nu får du ta min aimtag då, som heter Bosse. Jag mötte Lasse och Bosse. Jag lägger den i kistan så har du Bosse sen när du kommer tillbaka. Jo, vi ska steka mer järn har vi där. Jag ska göra en hjälm. Ja. Så har jag full armor faktiskt. Så. Och allt det här är därför att du ska kunna ha en liten mysig brasa. Ja. Det är guldet smälter jag. Jag vet inte om vi ska ha guld till, men... Nej, kan vi göra en klocka? En klocka kan vi göra. Ja. Så vet det kan man faktiskt göra. Ja. Funkar den i nödder? Mötte Lassi. Jag tror inte det, va? Klockan... Nej, den borde kanske snurra då. Ja. Det borde den göra. Hittar du någon kompis där ute? Nej. Ingen vill vara min vän. Vänner! Känner mig som... Ja, vad heter han? Ashton Kutcher, han som jagar Pokémon. Ashton Kutcher jagar Pokémon, ja. Ja. Nej. Fan, jag är helt säker på att jag såg en liten klunga jämt våra bath. Jag ska fixa... Men då gjorde jag väl inte det då. Ditt halsband här, så. Och alla mobs är ju vita. Det är kycklingar, skelett, får och vargar. Ja, precis. De kamouflerar sig i deluxe. Här har vi ett skrutt. Ja, man måste nästan höra dem. Här, creeper! Za! Za! Ja, men hör du! Vi får vara försiktiga med creepers hemma. Hemma vid vi vårt snöhus. Extract. Ja, men nu har jag slut på pilar. Hej, fåret! Hej, zombin! Hej, skeletten! Är allting hemma? Ja, dra mig i örat. Nu sticker jag hem. Dra dig i ögat. Ja, dra mig i ögat. Dra mig i ögonfransen. Åh gud, vad ont om man skulle ta i. Ja. Det tror jag är otäckt, faktiskt. Åh, det här sprängdes lite. Saker jag inte uppskattar. Vi drager i ögonfransarna. Ögonlocket. Ja. Så, jag skulle ju bara färga om dig. Så, nu är du orange istället. Vad pratar jag om? Jag har färgat min hund orange faktiskt. Jag har ju blå har jag ju. Det är mycket finare. Blå. Så. Blå är fint. Ja. Sen har vi blå och röd. Wow. Det blir ju lila, det är ju också fint. Hur går det med våran wheat? Jag har fixat den en gång. Så den, har du gjort det? Den jag tänkte vi inte vart där. Nej, precis. Eller haft koll. Purple die. Så, det blir bra. Ja, så jag försöker titta hem, tänkte jag säga. Men ja, jag gör det. Jag ska... Jag var precis inte här när jag sa det. Jag ska gå och tända upp våran portal. Ah, vart kan vi finna denna? Här! Mysigt. Tror du att jag skulle gå in, va? Det är som att hoppa över elden där. Så dra finger igenom elden på ett ljus. Ja, jag kan stoppa in hela huvudet. Kan man stoppa in så här? Nej! Haha! Fick bara blåser! Stoppa in röven så här. Ja, det kan du göra. Åh, nu höll jag på att teleporteras. Fan, det var nära alltså. Tänk om röven bara skulle åka. Om jag bara står med röven så här. Och så kan skinkorna igenom. Åkte du igenom nu? Ja. Ja, då kommer jag in också. Oj, gå inte. Wow, det är en fortress här. Gå inte. Nej, jag håller mig här. Ska vi se vart är vi nu då. Oj, jag mötte Lassi. Jätteotäckt Lassi. Ja, men vad fan, precis bredvid en fortress. Så här nära har jag nog aldrig tittat ut någon gång, tror jag. Nej, precis. Och så har vi en till här bredvid. Ska vi se om det finns loot. Ja, jag vill jättegärna göra det. Gud vad det rycker. Ja, lite grann. Ja, lava som de vinner. A terrible fortress. Men puré. Det var en fortress. Det är nog samma fortress som sitter ihop. Ja, jo det är det nog. Men. Mm. Vi får nog gå in i stora doshörningen. Här, kanske. Ja. Oj,
Oh, vad bra jag träffar trappan. Ja, men jag med. Vet du bra. Ja, här är det. Ja! Ja! Nej, det skiter om i andra istället. Ja, vi får nog göra det. Hoppi, hoppi, hoppi. Men vad... Askabara! Här hör jag en blaziken i alla fall. Det betyder ju egentligen ingenting. Nej, precis. Men det kan ju betyda någonting också. Jag tar lite kvarts. Ja, det matchar ju vårt tema. Vi kan ha solpanel som öppnar dörr åt oss. Så när du är öppen på dagen och stängd på natten. Exakt. Här var den spånare, ja. Just det. Mm. Då går jag igen. Jag ska skjuta tillbaka den här på purén här. Om den pangar mig. Vet inte riktigt vart jag är. Puré! Nu ser du mig. Skjuta! Jaha, jag trodde du sa till mig. Men måste jag... Nej, jag har ju pil. Tappa bort mig. Return to sender. Kom igen, man, den skjuter mig inte! Det är dum i puve! Render distance 11. Vad tryckte jag på nu? F3D. Där! Så. Vad fan, sen kommer jag ifrån? Här. Haha! Här Challenge complete! Ja, det... Ska vi gå in i den här bosselassen här då? Ja, det här tänkte vi skulle upp faktiskt. Så gräva och så. Nej, det här var ju solid. Då får vi ta Netherrack och göra en trappa upp då. Ja. Ja, det får vi nog ta lov att göra. Vi får ta. Får vi låna. Ja, vi får ta. Ta och låna. Ja, du gjorde en sån där bra trappa. Ja, det här är svinbra trappa. Mm, it is. I know it is. Mm. Sen vet jag inte vad vi ska göra här uppe, men det är ju looten. Ja. Det låter jätte... Hej! Jag såg att du brann här inne, ditt äckel. Är han där? Ja. Ja, det var han. Jäkel. Det är nu de buggar sig igenom väggen och skjuter ner oss. Oh, det är sklutt här uppe. Två stycken äckelsklutt. Vågar man? Kan vi mörda? Ja, för fan. Tänk om du fått huvuden nu. Tänk om du får tre huvuden. Ja, tänk om man får det. Då måste vi göra det. Ja, då måste vi göra det. Jag fick noll. Nej, fan också. Okej. Vi hoppar ner. Men jag fick fyra ben. Nu ska vi se vart den där blazicken är någonstans då. Där är han. Ja, okej då. Ja, haha! Nej, det var då Golden Horse. Här var det stopp. Ja. Jag men det borde vara... Inte jättemycket Maud. Jag har ifall det skulle trysa. Öppna den där, vi får se. Åh! Oh! Det var nice. Du tar bil. Finns det... Haha! Ice Bucket Challenge. Finns det hästar? I taigan borde väl göra det. Nu hör jag något läskigt här. Är det klaffs? Nå, det är lite klaffs och klink. Tycker jag hör. Och klink? Vad är klinket för någonting då? Det är ju sklutt, tror jag. Ja, sånt klink! Tänkte vi överhuvudtaget på koordinaterna på portalen? Nope! Ah! Sklutt! Men det borde ju vara väldigt nära 0-0. Ja, det borde det vara faktiskt. I däremot har jag ju ingen aning om. Lägre än vad vi är nu i alla fall. Nej, vi borde titta lite efter koordinaterna. Men det löser sig som alltid. Vi hittar alltid tillbaka. Det var du, jag såg det. Hej, hej, jag går vidare. Men alltså, det är ju precis vidare här. Så det är bara vi håller oss runt fortressen så kommer vi hitta hem. Ja, det är sant. Jag har bara hittat lite guldarmor och skit. Ja, jag hittade blaziken spåner här. Den ska jag tända upp. Kanske inte funkar så här. Nej. Nej, okej. Typ bär. Nej, jag hittar bara typ en kista, tror jag. Ja, det här var verkligen dåligt. Där är du. Ja. Ja, det var lite loot i den här för att vara så stort fortress. Men jag vill ha lite blaziken. Kan inte de spåna här så kan jag... Mörda de jävlarna! Där vart är jag tillbaka. Nå, no, det är jag. Nu hör jag att det sprängs hos dig. Ja, det är en liten spåner här. Det var det, ja. Ja, den är över med. Tog du vägen nu då? Ja, nu.
Okej, okay, jag har två stycken... två stycken blazer också. Det har du, ja. Ja. Men ska vi gå tillbaka då, helt enkelt? För det är ja. Drygt att vara här. Så jag hoppar upp här igen. Nu hittar jag tillbaka. Ja, hej, hej, din gamle Blaze. Det är en sån här gast här och fan. Gast tycker jag. Ja, nej, jag hoppar in igen i fortresset, tror jag. Så. Jag tror det är säkrare. Ja. Så ser vi hittar tillbaka. Ja, men det tror jag. Ja, hoppar in här. Jo, det är bara titta upp i taket i och för sig. Vi var ju och gjorde hål någonstans. Det är 8, 51, minus 2. Det var det, ja. Här borta var det. Nej! Va? Vi kom ut i en ravin. Va? Japp. Hur fan gick det till? Ja, du. Men, det... till, men hur långt ifrån är det hemma då? Vi är hur fan gick... Vi är 90 block hemifrån. Men vad är det här? Ja, du. Här har vi inte ens varit någon gång. Oh, Jesus. Oh, ja, vi får ta oss hem vi, och så... Vi kan ta en sån här vattenhissen upp här. Det var ja, det kan vi göra. Och nu skjuter de. Han hoppar ner i lavan. Nu hoppar han ner i vattnet på dig. Nu, det vill jag ju inte att han ska vara. Nej, jag ska slå ihjäl honom. Ja, gör gärna det. Så. Då simmar jag lite. Och... Åh, här var det bara... Jag kan ha kastat in... Åh, hej på dig nu! Woohoo! Vilken action! Hej, zombie! Det var jag inte beredd på. Nej, men vad fan är det zombies här också? Jag är på 55 nu. Vad vill de mig? Det är ju mobs över huvudet på mig, tror jag. Ja, så nu kommer jag upp här. Fy fan, det var coolt. Vad jobbigt att vi kom ut där nere, för det kommer man ju göra varje gång man går ut till nedder. Fy fan, vad dumt. Oh, ja, det här är en till ravin. Nej, men vad fan? Vill du kika? Ja. Hej, ja, det var en åsprig zombie där. Ja, men du gör jag väl den. Jag har ju en trappa upp bara. Ja. Jag gör nog det. Det här var ju jättekonstigt. Det här var oplanerat också. Ja, men det, som tur är så behöver vi inte ha någonting nedder. Nej. Tror jag inte, inte speciellt så. Nej, det var ju bara netherracken och vi har netherwart och vi har blaze powders ifall vi skulle, nu skulle behöva ha det. Ja, precis. Slår du med pickaxen? Det är lite blandat faktiskt. Ska vi se, då ska vi... Däråt och däråt, häråt är hemåt. Ja, vi är precis nära hemmet då. Ja, men ändå... Ja, jag har liksom inte varit med om att det blir en annan utgång om man inte tar bort den gamla. Nej, nej, precis. Man ska ju behöva ta bort den för att det ska kunna bli en ny. Och då har jag spelat Minecraft sedan typ 2011. Ja, precis. Ja, det där var första gången. Ja. Så, skönt att vara hemma. Ska vi tutta fjutt? Nu ska vi tutta fjutt, äntligen. Åh, nice. Och så... Där... Nu är det komplett! Stugan! Nu! Så där ska det se ut, min sann. Åh, som lite witch-hatt här. Ja. En hatt alltså, och inte då hatt. Då menar du hatt och A-T-T. Ja, precis. Hatt. Ja. Ja, nice. Ja, vi får se vad vi hittar på i nästa avsnitt. Men tills dess så får ni ha det så jättebra. Nu ska vi steka korv. Ja, lite kyckling kan vi steka. En golden horse armor kanske. Ja, varför inte? Ja, slänger på den då. Järnhårsarmor kanske. Ja. Det är bra. Det är allt möjligt gott här jag kan elda. Ja. Men nedervårta kanske. Ja. Ja. En liten trappa. Skit. Lite så. Ja, bra. Ha det bra allihopa. Vi ses imorgon. Hej då. Hej då.